Hejsan hejsan, nu sitter jag här klockan 6 på morgonen och jag har panik. Igår så hade jag gympa i skolan. Och då tänkte jag så här, men nu vill jag piffa upp mig väldigt bra efter gympan. Och då tänkte jag, men då tar jag med mig mitt bra smink. Och då tog jag med en del av mitt bra smink då som jag använder varje dag när jag sminkar mig. Och jag kom på att det ligger fortfarande i mitt skåp i skolan. Alltså jag har ju liksom de produkterna som jag använder varje dag. Och det är liksom väldigt strikt eller vad man ska säga. Så att jag vet ju vad jag använder. Och nu ligger det i skolan. Och nu vet inte riktigt vad jag ska göra. Så nu måste jag sminka mig med andra produkter. Och grejen är att de produkter är liksom mina favoriter. Och nu ligger de i mitt skåp i skolan. Idag så ska jag helt enkelt sminka mig med lite andra produkter. Jag har vissa saker här som jag använder varje dag. Men vissa ligger i mitt skåp. Så jag tänkte att ni får vara med här. Jag vill ha mitt smink. Ni får följa med på min resa genom den här morgonen. Nu är det så att jag ska ha primer först då. Och jag använder de här två. Som tur var så är de hemma. Det är Benefit The Professional och Too Faced Primed and Poreless. De hade jag ju som tur hemma. Och det är ju bra. Jag använder bara den här från Too Faced på de här ställena. Hörrni, jag tycker det funkar bäst så. Och sen så tar jag alltid parfymen på näsan. Så. Min BB-cream har jag tack och lov här hemma. Det är då NYX BB-cream, den här som jag alltid använder. Alltså om jag hade glömt den i skolan, då hade mitt liv varit över. Men som du var alltid den hemma. Och som ni märker så är jag väldigt förkyld. Så, och sen så blandar jag ut. Så, och nu så tar jag bara den här puderborsten från Elf. Och så här, du tar in allting i huden så att det verkligen är liksom blandat i huden och så. Min favorit concealer från Fit Me Maybelline. Den ligger i mitt skåp. Så nu måste jag ha något annat. Och grejen är att det är typ den enda concealer som funkar för mig. Och nu vet inte jag vad jag ska göra. Så nu måste jag använda några andra grejer liksom. Okej, så jag tänker jag tar den här LA Girl Pro Conceal. Jag vill ha min concealer. Men den är rosa. Skämtar du eller? Den är ju för 17 rosa jämfört med min hud. Hopp, jag får testa att blanda ut. Eller kanske inte. Tack lov. Ja, det blev inte så himla dumt kanske. Alltså jag blev så himla irriterad när jag märkte att det låg i skolan. För liksom, jag kör ju som sagt på de grejerna varje dag. Och det är liksom de som funkar för mig. Och nu ligger de grejerna i skolan. How lovely is that? Inte så lovely. Alltså den täckte ju faktiskt väldigt bra. Jag blev förvånad. Så. Jag är nöjd. Bra. Tack och lov. Jag gör så att jag lägger lite på näsan också. Lite röd. Förkyld, you know. Och lite på hakan. Så. Tack och lov. Jag överlevde concealern. Nu är det dags för att sätta allt detta. Och jag hade köpt ett nytt puder. Jag har inte visat in halen. För jag kommer göra en jättestor så här beautyhaul. Jag har köpt massa grejer. Men det är i alla fall ett puder från MAC. Oj, nu sa jag det. Men ja. Och jag älskar det. Och det, jag har märkt att det pudret är liksom det enda som funkar för mig. Det var så bra. För jag har liksom oljehy. Och då behöver jag verkligen något som sätter allting ordentligt. Men nu ligger det i mitt skåp. Och så ligger borsten i skåpet. Så nu måste jag använda något annat. Jag vet inte vad jag ska använda, det är det. Jag har ett löspuder från Makiage. Jag känner att jag får gå på det idag. Och förresten, jag kan tipsa att ni som har oljehy, då funkar så här löspuder bäst för er. Det ska ni veta. Ja, då kör vi väl på det här pudret då. I hela ansiktet, min borste. Go for it. Alltså hittills så går det nog rätt bra. Så. Och sen så nu är det väldigt viktigt att jag sätter under ögonen också. Jag är inte van med den här concealern så jag vet inte alls hur bra den kommer hålla.
Och då tar jag bara mitt banana powder här från Anastasias palett. Alltså jag är inte så himla hype på detta pudret, men jag känner att jag vill att den här dåliga concealern ska hålla. Nej, men den mindre bra. Eller jag vet inte, den här kanske är jättebra. Nu är det dags för ögonbryn. Och tack och lov har jag inte glömt mina ögonbrynsgrejer i skolan. Jag kommer ta mitt Benefit Gimme Brow. Jag vill ha den här ljus. Detta är den mörka. Alltså jag använder den här ytterst lite. Det jag gör med mina ögonbryn är väldigt ytterst lite nu för tiden. Så det är trevligt. Jag känner så att jag orkar inte lägga så mycket tid på mina ögonbryn längre. För det är så jobbigt. Och nu så tar jag mitt genomskinliga såhär ögonbrynsgel från Anastasia. För då liksom jämnas det ut lite. Och liksom blir det lite mer naturligt kanske. Sådär, beautiful, beautiful. Nu är det så att jag måste highlighta här under brynbenen. Eller på brynbenen. Och då tar jag den här walking on eggshells den längst upp. Tar jag med en borste. Så tar jag lite här på amorbågen. Alltså jag ser alltså typ nackspärr. Eller någonting. Jag är jätteont i min nacke här bak. Jag red igår. På Stenhusens ridklubb igen. Jag har gjort det 2 gånger nu. Liksom träning för stjärnhoppningen. Nu så ska jag sätta allting med MAC Prep and Prime Fix Plus. Tack och lov. Att jag inte glömde den här. Alltså den här, den gör allting. Alltså när man lägger den här, då blir liksom allt till ett liksom. Nu är jag i fokus. Det kanske är bäst så. Nej, men fint, fint, så fint. Okej. Nu så ska jag böja mina fransar. Men först måste jag bara separera dem. För vi vill ha separerade fransar. You know. Nu så böjer vi. Alltså så jag sminkar mig. Det har blivit ganska simpelt. Jag gjorde ju så här hur jag sminkar mig för ett tag sedan. Men det har ju ändrats ännu mer sedan dess. Och ifall ni vill så kan jag göra en till hur jag sminkar mig till skolan. Och att jag har de rätta produkterna. För det är de produkterna som funkar jättebra. Alltså då kanske det är bra om jag tipsar dem liksom. Kommentera ifall ni vill ha dem. Uppdaterat. Mascara. Jag har glömt mina mascaror i skolan. Jag har ju den bästa mascarakombon. Och det ligger i skolan. Här är lite mascaror. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Ska jag använda idag då? Jag måste kika på mina mascaror här borta. Mascaror. Här. Det här är nog något bra. Physicians Formula. Organic Wear. Kan det vara en bra bas? I don't know. Den här funkar knappt. Okej, den här separerade mina fransar bra. Så det var ju bra. Så, okej. Nu behöver jag någonting som är lite mer volymigt. Vad ska jag ta mig till? The Rocket kanske. Den går ju inte riktigt att jämföra med min Too Faced Better Than Sex mascara, though. Men jag känner att vi får köra på det här idag. Men, jag vill ha mina mascaror. Det går inte. Hör ni fåglarna där ute eller? De är i alla fall glada. Alltså det går inte till att få bra fransar med det här. Oj, hur mycket klockan ens. Jag måste kolla. Det är lugnt, det är lugnt. Klockan är bara 25. Det blev inte så mycket volym. Det blev inte så mycket volym. Det här då? Vad är det här för mascara? CoverGirl Plum Crusher. Det kanske ger lite längd och sånt. Jag kör bara på morfå, ni märker. Jag har ingen blekaste aning vad jag ska ta för mascara. Jo, men det här. Det här kan gå. Och nu blir jag bara längre. I want my wonderful volume. Alltså jag ska aldrig ta med mig mitt bra smink till skolan igen. Nu förstår jag varför jag har tagit med dåligt smink i alla dessa år. Det är för att förhindra den här situationen. Sista mascaran här. MAC Plush Lash. Kan det vara någonting?
Ja, men det här får duga, känner jag. Det är inte så himla wonderful, men det får duga idag i alla fall. Och nu får jag inte glömma att ta med mig mitt smink hem också. Next thing to go, nederfransar. Vad sjutton ska jag göra med den nederfransar med? Jag ska ta min megaplush. Den har jag inte använt på typ 1000 år. Den är bra. Den är väldigt bra. Vi testar. Den är så stor. Det här ser jättekonstigt ut. Eller kanske inte. Nej, jag testar en till mascara. William Miller Lashes XS. Save my life. Åh, nej. Det här är då sorgligt. Aj! Min plattong var på. Hur länge har du varit på, lille vän? Nu för att få mig lite piggare så får jag väl ta den här vita kealan. Jag brukar använda den här bärsen, ni vet, för Isadora. Men nu får jag väl ta den vita. Som jag lägger här. För att se lite piggare ut. Jag gillar inte riktigt alltid att använda vit kajal här. För jag tycker att det blir lite too much. Så det är just därför jag använder en beige. Nu börjar jag läpparsam. För mina läppar, de är så torra. Det är sorgligt, fattar ni? Sorgligt. Så torra de är. Var är mitt läpparsam? Jo, i skolan. Vad ska jag använda? Ska man använda EOS eller? Nej, det funkar inte. Nej. Är det här baby lips kanske? Jag får köra på det. Det blir nog säkert jättebra. Så, tack. Mina läppar, ja. Lite plåster på såren här. Lite läppansam. Sådär, jag fick ändå till en sminkning. Tack och lov. Även fall mitt braja smink ligger i mitt skåp i skolan. Alltså jag får verkligen se till att jag tar med det hem idag. Så ifall det händer att jag glömmer mitt bra smink någonstans, då kan jag köra på det här liksom. Men nu kommer nästa problem. Och det är vad 17 ska jag ha på mig. Men jag hoppas att ni tittar och roligt kollar på den här videon där jag kör lite måfo på min sminkning liksom. Och sen ska ni gärna kommentera om ni vill ha en uppdaterad så här, hur jag sminkar mig till vardags och så. Med rätt produkter. Men jag hoppas att ni tyckte var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!